Some are not little until they know, and some are less. They are delivered. See, make a link of all. Make a link of all. No. I'm on it. Liebe Fester belägringen. Fiende flotta, ohoj! Ah, yep. Oh, that's my deputy. Okay. Yes.
Okay. Ai, ho trovato qualcosa di pagare senza anche io. Målet er satt under belegring, befälhavare. Vi befester belägringen. Vi kan inte besegras. Okej. Skeppsorder! Vänta, ösa till öppenhöten. Det går inte, befälhavare. Ni ber om för mycket. Vidare order, ombord! Ombord, ja. Vart hän, kapten? Lägg om kursen! Ankra! Era order. Kapten. 6, 7, 8, 11 i. Eller lite pöss. Lycka till lantamarena. Eller my plan. Strattet som mina går. Står ett brittning spel med gameplay man. Nej. Pöss. Aj, kapten! Skeppsorder, kapten! Mannar, framåt! Något mer? Marsch! Nej, jag kan inte äta den här. Röst in. Tynne. Korta. Skorska. A friend, not just. Kommer okay, han dauer. Vad då? Oh, vad fräter han? Mm.
Ja. Framåt. Marsch. Okay, well, ooh. Ut och vandrar nu. Från några rasa. Fyllt då. Okej. Hopp. Det är jag säkert med. Ja, inte med. Thank you.
Antagligen. Mot mig. Coming up. Okay. No. No.
Följ mig. Come ultra clut. Come on, aim to this. I'm going, not so good, okay. Lägg om kursen! Solen ser där. Nej, jag kan tycka ut lite magnetiserar vad han vill ta. Varsågod. Kost var skjult, ok. Nei, det er bare sånn. Nei, det er bare sånn. Ok. Ja, ja. Etter. Nå, det er sånn. Nå, det er mye mer. Så, det er fint. Lägger puss, kanske.
Thomas Fratis i podden. Lägg mig skräva. Aj, kapten! Bered er! Ett, tre, fyra, fem, sex. Inväntar order! 3, 4, 5, ja, det vi stopp på. Jag har så mycket med mig i mainland. Ja. Bunda dem! Makten och härligheten är med oss! Marsch! Hörs jag kommer långt in i... Han är pussliga. Nej, det är pussliga person. Det är gott kom in i det. Nej, det är inte bara. Jag har bara ett långt sen. Svien är ett, tre, tre, fjord. Men man är inte uppdaterad lika, men nej, man är inte. Nej, men skriver. Checka my movie more. Thanks, people.